Så. Okej, så den här föreläsningen handlar om kommentarer och det är Clean Codes kapitel 4. Och vi kommer att prata om den och så kommer jag säga någonting om version 1 och version 2 på slutet där, beroende på vad vi har för tid över. Och i stort sett så vi har ju haft en introduktion till kommentarer här innan då, men om man pratar om Clean Code, vad författaren där säger om kommentarer, det är ju i stort sett så här att om programmeringsspråket var tillräckligt uttrycksfullt så, och vi också hade förmåga att använda programmeringsspråket till fullo, så skulle vi kanske inte alls behöva ha kommentarer. Så de kanske skulle kunna ses som ett nödvändigt ont, helt enkelt. På något sätt att vi täcker igen brister i språk och vår egen förmåga med hjälp av kommentarer. Ja, bokens synvinkel på det hela. Och jag var lite intresserad av det här, så jag, det här är många år sedan nu, så jag minns faktiskt inte riktigt detaljerna. Men jag gjorde så att jag tog och hämtade slumpvisa Java-filer från GitHub. Alltså tittade i stort sett på hur många Java-projekt fanns det på GitHub på den tiden. Så fanns det liksom 50 000 eller 100 000 Java-projekt. Och sen så slumpade jag ut vilket projekt och som jag valde ut ett Java-projekt. Och sen så slumpade jag ut en Java-fil från det. Så hämtade jag hem, jag vet inte, 1000 sådana där. Och sen så tvingade jag en stackars student att läsa igenom de här 1000 filerna med Java-kod. Och just titta på vad är informationsinnehållet i de kommentarer som fanns där. Och det vi kom fram till tillsammans var att det var väldigt begränsat med... Alltså man använder inte kommentarerna till att tillföra någon ytterligare information, utan i väldigt många fall så var det som exemplet med, och det är den här param-grejen där som är faktiskt en kommentar som där vi har, där man kommenterar ett argument till en metod som string file name, och sen så har man bara skrivit the file name. Det vill säga att kommentaren i sig tillför ingen extra information än vad man hade i koden. Och nu var det här Java, och det betyder ju att det är ett typsäkert språk, så att typbetydelsen som man kanske, om man använder JSDoc, kanske vill ha med i sin editor, och det är därför man skriver JSDoc, finns redan tillgängligt i Java som är ett hårt typat språk. Det verkar liksom som att 40% av alla de här kommentarerna, det är bara för syns skull, bara för att det ska vara snyggt. Jag har läst en studie som heter Listening to Programmers Taxonomies and Characteristics of Comments in Operating System Code också. Och den här studien tittade på kommentarer i operativsystemskod, närmare bestämt Linux-koden, FreeBSD och Open Solaris-koden. Och jag tror att de gjorde någonting, jag tror de tittade på all kod där och så analyserade de, vad är kommentarerna till för? Och då visar det sig att ungefär 23-30% av koden är, av texten kan man väl säga, är kommentarer då, eller bokstäverna i koden kanske det var till och med. Och det här är operativsystemskod, det vill säga den är ganska maskinnära. Operativsystemet är ju som ett lager mellan våra applikationer och maskinen, datorn. Och det betyder ju att operativsystemet idag... Ja, men det är lite mer hårdvarunära. Vi behöver skicka speciella nummer för att väcka vissa register kanske i datorn. Och vi behöver liksom, det håller reda på var filer är lagrade. Det räknar en massa. Så ungefär 20% av den här koden förklarade betydelsen av olika integers. 17% förklarade dataflöden och kontrollflöden. Och dataflöden är i stort sett varifrån kommer värdet som är i den här variabeln. Och vad är det på väg för någonstans? Alltså ett flöde av data. Kontrollflöde är ju i stort sett if-satser och for-loopar. Hur kommer jag in i den här? Och sen beroenden, dependencies då. Alltså med den här klassen är beroende av en annan klass. Eller den här metoden anropar den andra metoden här borta. Och de här forskarna hade väl lite den här åsikten också att ja, kommentarer är ganska mycket överflödiga.
I de här fallen så ser vi ju att ja, men 22% förklarar integers, 17% förklarar de här dataflödena och det. Och då funderar jag på, skulle vi kunna ha språkliga konstruktioner som vi skulle kunna, alltså vi skriver de här sakerna i programmeringsspråk och de kom fram till att ungefär 10% av det skulle kunna förklaras på det sättet. Ja, med så kallade annoteringsspråk står det faktiskt. Sen minns jag faktiskt inte riktigt, det här var väl länge sedan jag läste den här också. Men det är ju lite intressant att ungefär 20-30% av de där kodbaserna var bara kommentarer. När jag tittar på den här föreläsningen nu innan så funderar jag på vad ska liksom huvudbudskapet vara. Och Emils huvudbudskap var i stort sett att men helst inte kommentarer alls. Och jag skulle vilja säga det här istället. Nej, men ni ska kommunicera med avsikt. Så att när ni skriver en kommentar så gör ni en kommunikation. Och det är egentligen så ni gör också när ni väljer ett namn. Att kommunicera med avsikt. Då är det egentligen två delar som jag tänker som finns i det här. Det ena är, men vad är det ni vill säga för någonting? Alltså vi behöver ha ett budskap. Vad är det jag vill berätta här? Varför behöver jag tillföra ny information? Vad är det jag vill säga med den här delen? Och det kan ju vara många saker. Det kan ju vara sånt här som är dataflöden eller kontrollflöden. Eller varning, vi kan inte akta för att anropa den här testet för det tar 10 timmar att köra eller någonting sånt där. Det kan ju vara sådana där saker. Sånt. Alltså vi behöver ha någon form av budskap. Vad är det vi vill säga? Och har vi inget budskap? Nej, men då kanske vi inte ska försöka kommunicera. För att det blir bara brus av det vi försöker säga. Men vet man vad man har för ett budskap? Ja, okej, jag behöver förklara vad den här integern betyder. Vad den är för någonting. Då ska ni ju göra det. Sen ska man ju fundera på, vem är det jag kommunicerar till? Ja, men bli medveten om mottagaren. Vem är det egentligen som jag ska kommunicera till? Är det till mig själv bara? Eller är det till mig själv om 6 månader? För då är jag en annan person och har andra mönster i min hjärna och tänker på andra sätt. Är det till en hel grupp med 70 programmerare? Då behöver jag fundera på, vad är den minsta gemensamma nämnaren hos den här gruppen? Vilka färdigheter har de? Vilka språk kan de? Så att jag kommunicerar på ett effektivt sätt. Vilka uttryck använder vi här så att vi kommunicerar på samma sätt? Så att vi förstår varandra. Och det är ju otroligt svårt ibland att förstå varandra. Och det märker vi särskilt när vi ska kommunicera någonting som är lite mer komplext än det vanliga vi pratar om dagarna. Så ta laboration 1 till exempel. Jag har svarat på säkert 1000 frågor om laboration 1. Och det berättar ju en del på något sätt om vårt behov av att kommunicera för att reda ut saker och ting. Och inte alla budskap når fram för att ni och jag har olika språk och så är det. Och då behöver vi ytterligare, och med språk menar jag då ordförståelse eller förståelse för de begreppen. Hur man läser och sånt här. Och sen så kan vi också fundera på vilket syfte läser mottagaren min kod och mina kommentarer. Så överallt när ni funderar, ska jag skriva en kommentar eller inte, så ska ni ställa frågan varför. Vad är det jag vill kommunicera och till vem vill jag kommunicera detta? Så där har vi egentligen svar till den frågan som jag hade innan, eller mitt svar till den frågan som är innan. Det här är kanske inte bokens svar. Boken berättar rätt mycket om problemen med kommentarer. Då tog Emil upp också lite här på gästföreläsningen. Att kommentarer ljuger. Alltså de är inte som kod. Koden innehåller sanningen för den. Den är ju det som körs, det som händer, det som verkligen har någon semantik som kommer utföra någonting. Men kod kan ljuga. Och det är ju för att koden och kommentarerna kan förändras i otakt med varandra. Kommentarerna finns ingen mekanism som kontrollerar att en kommentar är rätt. Ifrån boken då, sanningen kan bara finnas på ett ställe och det är i koden. Vi kan väl se 3 kommentarer som på något sätt har blivit totalt obsolet i min egen kod. Det är ganska mycket POP-exempel i den här och det är för att jag har tagit riktiga exempel. Så jag tycker den understa är nog roligaste exempel jag hittade.
Free values we want to extract, och så har jag kallat variabeln för num istället för values to extract, eller number of values to extract. Här har jag kunnat ha ett bra variabelnamn istället. Och sen har jag en 4 där istället för 3, tycker jag är fantastiskt hur det kan förändras. Vi ser också någonstans där en kommentar inte har blivit skriven eller har försvunnit, och sen så där kod har, vi har utkommenterad kod också som Emil också berättade, är ganska så värdelöst. Boken säger också det här då, att ja, men, kommentarer, det räcker liksom inte för att förbättra dålig kod, utan ja, de finns där av en anledning, och ibland är det en anledning att koden är dålig. Så att de är mer värdefulla i dålig kod, för att dålig kod behöver förklaras mera. Och de är också vanligare i dålig kod. Så budskapet från boken är i stort sett, nej, men vi ska inte... Vi ska inte liksom bara berätta om den här, utan vi ska rensa upp den här, skapa bra variabelnamn, skapa bra metodnamn och förklara er själva så mycket som möjligt i kod. Så skriv bra funktionsnamn. Här ser vi någon kommentar där jag har skrivit print all common characters from the beginning, och sen kommer någon for loop. Och det är lite POP-kod som ni inte egentligen behöver förstå. Men det intressanta här är att vi inte printar någonting alls, utan det räknar bara några skumma värden. Och vi har någon magiskt nummer, en etta och sånt där. Och jag minns knappt vad det här är för någonting. Jo, det är en komprimeringsalgoritm där vi räknar gemensamma bokstäver hos två stycken strängar. Hur många bokstäver har vi gemensamt i början? Hur många, och sen finns det någonstans hur många bokstäver har vi gemensamt på slutet? Och de delarna av koden behöver ju inte skickas med om vi ska spara någon förändring. Jaja. Så hur kan vi förklara oss i kod? Ja, här har vi en kodrad som förklaras med en kommentar. Så kommentaren är den blå texten. Check to see if the employee is eligible for full benefits. Och sen har vi en komplex if-sats med både enkel och, som är ett or, som är ett boolskt or, vänta nu ska jag, ett bitmässig operator, vilket i sig är ganska komplext. Man behöver förstå bitar och så vidare. Och sen har vi en och-tecken, och så jämför vi med ett magiskt nummer. Men det jag egentligen vill säga, den informationen saknas ju där, och därför har programmeraren, i det här fallet är det jag, fast det här är fejkat exempel, har skrivit en kommentar då för att förklara det här. Det här handlar om att någon som är anställd ska kunna få fulla löneförmåner eller inte, och det får man bara om man jobbar hourly och är över 65 år gammal. Och sättet vi gör nu är att vi bryter ut den här, det som finns inuti if-satsen, det här komplexa, det som vi behöver förklara extra mycket. Det bryter vi ut och lägger in egen metod med ett bra metodnamn. Kanske is eligible for full benefits, och så har tillgång till fulla förmåner. Och sen lägger vi det då på den här employee-klassen, och då kan man anropa den. Man kan inte längre komma åt flags, och man behöver inte komma åt age, utan det räcker med att anropa den metoden för att få reda på. Så vi höjer abstraktionsnivån även hos den här metoden som gör det här, så att det blir lättare att läsa. Och i koden som fanns i den här, alltså den koden som vi brutit ut, är också lättare att förstå, eftersom det är en liten bit kod nu. Och i stort sett så kanske de då returnerar den här satsen som vi tidigare hade i satsen. Ja, så finns det en hel del kommentarer som... Låt säga att den här föreläsningen är lite så här, det finns dåliga exempel och så finns det bra exempel. Och så har jag försökt slänga in good och bad lite här och där för att ni ska kunna förstå detta. Men vissa typer av kommentarer måste vi ha. Och det kan ju vara sådana här saker som copyrights, licenser. Försök att inte ha den 10 sidor om ni får, utan försök ha den inlänkad, den där 10 sidors licensen eller copyrighten. Och så de här sakerna kanske vi behöver av för att vi släpper vår kod kanske publikt, och då behöver vi hålla reda på detta, och att ja, men, vi har några krav på oss helt enkelt i vår organisation eller så vidare. Ja, men om vi ska ha kommentarer så behöver de ju tillföra information till den. Så vi har en kommentar här, där hade jag en public responder och sen responder instance.
heter metoden. Och sen har jag varit ett dåligt namn antagligen eftersom jag tyckte att return an instance of the responder being tested. Då kan vi titta på det här på raden public responder, responder instance. Att det här med being tested, den informationsbiten saknas i den. Instance finns med och responder finns med fast två gånger, både i typen och i namnet på metoden. Men being tested saknas helt och hållet. Så då skulle vi kunna byta namn till get responder being tested. Då för att vi behöver inte ha någon kommentar då, utan då finns all information. Som ni märker så växer metodnamnen när vi pratar på det här sättet. Långa metodnamn stödjer kodförståelse, men är svårare att läsa, för långa namn är svårare att läsa. Så man vill ju ha lagom längd på de här, och vi vill fundera på vilken information behöver finnas i det här, alltså kommunicera med avsikt. Här har vi ytterligare något fall. Ja, men vilken information ska finnas i de här kommentarerna? Och i det här fallet så har jag haft en time matcher pattern, du misstänker är någon form av reguljärt uttryck. Och så hittade jag i min kod, jag undrar om det var min kod eller om det är från Clean Code. Jag tror att det är från min kod faktiskt. Format matched KK, MM, SS, E, triple M, DD och triple Y. Eller fyra Y till och med. Det säger mig kanske lite mer än själva time matcher pattern i sig. Eftersom här nu kan jag gissa mig till att okay, men det har någonting med där fyra stycken yn skulle kunna vara årtal, 2D:n skulle kunna vara dag, MMM kanske är månad fast med tre bokstäver, EEE, ja, ingen aning, veckodag kanske, KKMMSS gissar jag är timmar, minuter, sekunder, men jag vet inte för det finns, den informationen finns inte där. Jag tycker en bättre kommentar hade kunnat, visst den kunde sett ut på det här sättet, men jag skulle gärna vilja haft ett exempel också. Där det faktiskt står, ja men det är 10, 49, 36 och sen är det måndag, SEP, 7, 9, 2022. På något sätt, så att med ett exempel är oftast lättare att förstå än ett något komplext format som ska skriva alla exempel. Men i det här fallet så är det Google Date Time som jag beskriver. Så om jag flyttar ut den här kodraden in i en klass som heter Google Date Time String Adapter i det här fallet. Så då får jag på något sätt med den informationen. För att en vit kod, en metodnamn eller vad för någonting hänger ju fast i en klass. Och i och med att den hänger fast i den här klassen så kan klassen fungera som en kontext. Alltså den världen eller den begreppsvärlden som det här funktionsnamnen eller metoderna ska tolkas i. Så om den hade funnits en Google Date Time String Adapter, då hade jag ju genast sökt i Google på Google Date Time String kanske. Och sen så hade jag kunnat få upp och fått reda på vad den här informationen. Så att man lämnar spår efter sig som berättar vad är det här för typ av format. Och det kan man ju också göra genom att ändra klassnamnet eller ändra vilken klass den här informationen finns i. Det är inte alltid så att allting är så lätt att förklara. Och vi kan bara skapa konstanter och sånt där konstanter hade nog fungerat i det här fallet, men det är inte alla kodbitar som är så himla lätt att förklara, så ibland så är kommentarer viktiga. I det här fallet så är det så att om man jämför typ två objekt med varandra, så i klassiskt så jämförelsefunktionen returnerar minus ett ifall det ena objektet är mindre än det andra, och sen returnerar den ett om det ena objektet är större än det andra, och så returnerar den noll ifall objekten är identiska. Och så fungerar det i alla fall i POP, så det här är en jämförelsefunktion, så att jag kan ha en jämförelsefunktion i min klass som jämför två objekt. Och då vill jag berätta då att ja, i det här fallet så är det wikipagepath, och den här wikisidan ska räknas som mindre, ska alltså sorteras som mindre, eftersom om vi har content, innehåll på den här wikisidan, så är det värderat, det vill säga att den ska upp i någon form av sortering här då. Så den här informationen är viktig. Det är ju tanken som ligger bakom om
den här kodrollen, varför den skrevs. Och det, jag är inte riktigt säker på att vi hade kunnat få in den informationen som en konstant. Alltså vi hade kunnat få in konstanten minus ett hade kunnat varit is less than eller någonting sånt där. Och ettan hade ju fått vara is greater than eller någonting. Men just den här, just den informationsbiten av att okay, vi har information och att har vi content i vår wiki-sida så är det värdefullt på något sätt. Och det är därför vi går åt det här hållet. Det vet jag inte riktigt hur man skulle göra. För jag får inte byta namn på den här compare to heller, tror jag. Och det fanns massa andra sådana här grejer. Ah, ja. När man testar den här lilla biten kod i alla fall, så kan man ju också förklara varför kod ser ut på ett visst sätt. Och i det här fallet så vill vi, ja, men vi vill testa att skicka in AA och BB, och så jämför vi de här två objekten, så ska de vara mindre än ett. Och jag förklarar det med hjälp av den här lilla kommentaren där helt enkelt. Jag förklarar egentligen låg abstraktionskod med lite kommentarer. Och i vissa fall så, ja men vi behöver ha det. Den här lilla kommentarsbiten hade ju faktiskt kunnat bli, eller minus ettan hade ju kunnat bytas ut mot en konstant här som Emil tyckte var fint. Som kanske är less than på något sätt då för att få in den biten. Yes, men just det beroendet mellan A och B, och att det är det vi får fram, kanske vi hade behövt ha mer med detta. Så har vi någonting med låg abstraktionsnivå, förra föreläsningen där då. Låg abstraktionsnivå, nummer, jämförelse av nummer, saker som anropar råa funktioner och sånt där. Så behöver vi ofta ha lite kommentarer för att förklara varför har vi de här numren och, eller konstanter. Kommentarer kan också vara bra för att varna för saker och ting. Så vissa saker är ju inte jättelätt att förklara med kod. Till exempel att det här testet eller den här funktionen tar 3 timmar att köra. Så då den metainformationen om vad som händer under körning, det är kanske inte så himla lätt att förklara. Man skulle kunna kalla någon metod för really slow method någonting sånt där, men ja. Och sen kan man också förklara saker, snedsteg eller saker man kanske har testat men som kan se ut som en bra idé, att här kan vi göra den här typen av refactoring, men vi vill hindra någon i framtiden från att göra den för det var ingen bra idé, vi har redan gått i hållet. Så att varningar kan ju också vara en bra typ av kommentarer. Något som jag använde jättemycket förr var to-dos, det vill säga jag hade en, jag skrev to-do-kommentarer, vi ska implementera den här metoden, den write header inte implementerad ännu. Men sedan så bytte jag ut det mot att istället kasta undantag som i det kodexemplet längst ner där. Så att vi har en specifikt undantagsklass som jag kallar för not implemented exception. Och sen anropas den här metoden som inte ännu är implementerad, så kastas det här undantaget. Och det blir lite bättre för mig, för att om jag tänker att jag har koden där uppe så kan jag köra igång projektet med den koden, och om write header anropas kommer returneras en tom sträng, men vi får inget fel. Men anropas koden där nere så kraschar programmet, och det vill jag att det ska göra, för att kod som inte ännu är implementerat är anropat. Då vill jag avsiktligen att min exekvering ska avbrytas och att jag ska få ett felmeddelande, och exceptions är ett bra sätt att hantera det. Så not implemented exception kanske är någonting som vi inte fångar upp det undantaget, utan det är egentligen bara till för att vi ska veta att vi har anropat kod som inte är färdig. Ett annat sätt att hantera det här om man inte tänker implementera den här just nu, det är ju att kommentera ut den här metoden helt och hållet så den inte finns där. Och anropar man då den metoden någonstans, då får man ju ett riktigt fel. Och det skulle jag nästan rekommendera det sättet. Men ibland vill man på grund av att kunna ha fullständiga interface ändå göra sådana här metodkroppar. Och jag tror att C-Sharp till exempel, när man automatgenererar kod, så gjorde Visual Studio förut, lite på halis för det här var länge sedan, så skapade den så här not implemented exceptions automatiskt åt den. Sen har vi pratat om JSDoc, och det har ju ni sett tidigare, men det finns ju speciella kommentarsspråk. Och de här kommentarsspråken, nu har vi POP-doc i det här fallet, som
de här slidesen är skrivna till POP för länge sedan. De gör det möjligt för oss att ha speciella kommentarer som kan fungera som dokumentarer. Det vill säga att de kan hjälpa till att dokumentera vår kod på ett sånt sätt så vi kan få in sån information som vi vill ha. Det här började i Java med JavaDoc. Och JavaDoc, när man skrev Java API, alltså de metoder och klasser som programmerarna förväntades använda, så tyckte man att det här är ju skitgrymt. För har vi sådana här speciella kommentarer med, som den här param, att param till exempel, som beskriver ett argument till en metod, eller en parameter till en metod, då kan vi automatgenerera vår dokumentation till den här klassen. Och så kan vi få den genererad. Men problemet var så här, att då började man skriva jättelånga förklaringar av varje metod. Hur de fungerade, hur de skulle användas. Och de här blev stora textblabbor i vår kod. Och ingen orkar läsa dem. Och det störde läsflödet av själva koden. Och man skrev såna kodbitar så att mängden kommentarer jämfört med mängden kod blev mycket, mycket mer än de där 20-30% vi pratade om i operativsystemkoden där i de första slidesen. Och sen så gör man gärna saker som den kommentaren som ni ser här, om jag viker mig undan här. Om vi tittar på den, det är en integer och den heter movie duration minutes. Och sen så har jag förklarat den med the duration of the movie in minutes. Men det finns ju ingen del av den förklaringen som inte finns i namnet redan. I POP så kan man numera ha typsäkerhet. Det vill säga att inte ens den här integern som vi hade här i början är speciellt bra att få med. Ni har ju kanske lärt er att använda ESLint. Och kanske av den anledningen att er editor ska bli smartare på att hjälpa er med att förklara vilken typ olika argument har. Och är det på det sättet att ni använder ett sådant språk som är otypat och ni har hjälp av att få se vilka typer det är, så ska ni ju såklart fortsätta med att använda ESLint för att få den typhjälpen. Men om som i fallet som jag hade här, där jag inte tillförde någon extra information överhuvudtaget. Jag hade ingen avsikt med att skriva den här, utan jag skrev egentligen bara för att vara duktig på något sätt. Men det misslyckades ju med, eftersom jag inte tillför någon ytterligare information. Ja. Så redundans, det vill säga att samma information finns lagrad på flera ställen, det är inte bra. Så det är dåliga kommentarer. Så vi kan ju titta, jag gör tydligen det här överallt, för jag hittade jättemycket sådana exempel på min. Så vi har en container-klass. I den container så hade vi en logger, som är tydligen av klassen logger också. Och så har jag skrivit, the logger implementation with which this container is associated. Och det låter ju jättefint med det här associated och så, men en association är ju egentligen bara att vi har en medlemsvariabel av den typen. Så den sa ingenting heller, den kommentaren. Så trots att den var lång och fin och det ser fint ut att ha en kommentar så där. Och vi kan väl se under mig här och also add their parent solutions, och sen hade jag namnet add parent relations. Solution fanns med som en parameter där, så men jag tillförde ingen information utan jag bara pratar rakt ut på något sätt. Och det är det här mumlandet som jag tydligen är ganska duktig på själv. Att när vi bara pratar rakt ut, vi kommunicerar inte, utan vi bara babblar. Då har jag inte ett budskap och jag har inte en läsare i huvudet, och då misslyckas jag med min kommunikation. Istället, fundera på att vem är den där som ska läsa det här? Vad behöver den få veta för någonting? Och om vi har den biten, då kan vi också liksom låsa upp lite av de här problemen som finns när vi bara pratar rakt ut. När jag säger nu någon information rakt ut, så kanske jag har använt en massa pronomen och massa, det finns massa länkar i mitt snack till det jag har pratat om tidigare. Det jag har pratat om tidigare, det var ju länkarna och så vidare. Så här hade vi någonting i
i min egen kod som är ett exempel på det. It's connected to one, so we cannot connect to others. Och vad är det jag pratar om egentligen här? En variabel pil kill betyder att jag anropar kill på den här objektet där. Men det här it's och others, det är förlorat, det är borta. Så istället så hade jag behövt skriva en mycket längre kommentar här då, eller på något sätt uttryckt mig i kod. Jag får frågan om ni kommer ha tillgång till detta i framtiden. Ja, jag spelar in den här delen av föreläsningen. Noise, brus, om vi pratar med varandra. Och det är väldigt mycket brus i kommunikationskanalen som kommer att störa vår kommunikation. När jag och min fru pratar med varandra så har vi skrikande barn ofta som gärna vill påkalla vår uppmärksamhet under tiden. Mamma, mamma och pappa färdig eller vad det nu är för någonting. Och all det där bruset, den här sidokommunikationen hindrar min kommunikation med min fru. Precis likadant är det så när ni ska kommunicera med den framtida programmeraren som ska läsa er kod, så får man inte ha brus där i den här kommunikationen. Och exempelvis, jag har tagit exempel på min egen kod där jag har låtit vara kvar då, bara kommenterat ut en vardump, om vardump är att jag vill veta värdet på den här variabeln UPP. Men det intressanta här är att jag bara kommenterat ut den. Och det betyder att den har ingen funktion längre. Det finns ingen anledning kvar den här. Men den ligger kvar som en utkommenterad kodrad. Den är brus. Den tar lite mental kapacitet från mig. Vilket gör det svårare att tolka. Och likadant den här redundansen. Här har jag skrivit the default constructor. Men det är totalt onödigt att säga det. För i POP som det här språket är, så heter konstruktorn construct. Ja, den heter faktiskt underscore construct eftersom POP är vad POP är. Och default-konstruktorn behöver jag inte säga någonting om det heller, för det finns bara en konstruktor i POP om jag nu inte använder statiska medlemsfunktioner som ni kan läsa om i Clean Code också lite senare. Så, okej. Okay. Det är rätt mycket så här bara regel på regel på regel. Och jag tänker att jag läser in det här mer eller mindre, men jag tänker inte fästa att prata så himla länge om varje grej här egentligen. Men ett annan dålig vana, det är att berätta vad koden gör. Alltså inte vad den är tänkt att utföra, utan vad kontrollsatser och variabler och sånt här betyder. Och det här kan ju vara lite så kontroversiellt att säga så här, för att om ni precis börjar att lära er programmera så kan det faktiskt vara tvärtom. Då kan det här vara en bra kommentar. Men om ni har programmerat hyfsat länge så behöver ni inte den här kommentaren. Då fungerar den som brus istället. Så precis i början så kanske vi inte har mönster i hjärnan för att läsa kod. Det vill säga att det tar ganska länge för oss att avtolka en if-sats. Så i det här fallet så if param är skilt ifrån null. Så om jag då har kommentaren if the parameter is not null, så tillför jag absolut ingen ytterligare information än vad kodraden gör. Men som nybörjarprogrammerare kanske det känns tryggt att ha den på engelska istället för i kod. Sånt där ser man ju också då. Ibland så skriver jag faktiskt de här kommentarerna innan jag skriver själva koden. Alltså skriver någon form av pseudokod lite i engelska istället. Så där. Och sen så skriver jag själva koden och ibland så hänger de kvar. Men sådana här saker ser man också. Step through all the objects in the array. Jag ser studenter som skriver på det här sättet för att ha lite läsguide när de läser sin kod. Att det är lite, känns lite svårt med sina kodrader. Och här återigen då. Mottagaren, om det är er själva, ni nybörjare i det här språket, ni behöver det här stödet. Då är det här inte en dålig kommentar för er, för att ni har ett budskap vad koden gör till en mottagare som är en nybörjare som har en så att säga låg kodläsningsförmåga just nu, men där det här hjälper till att tolka koden. Men för en annan programmerare då, som har läst väldigt länge, så blir det bara ett brus. Då blir det en dålig kommentar. Så att eventuellt skulle man ha haft det här bad comments i parenteser eller vad man nu ska säga. Så det roliga svaret som man alltid ställer till studenter eller ger till studenter när de ställer sina frågor, det beror på svaret.
vem mottagaren är, vilken typ av kommunikation som är effektiv. Det här har vi redan pratat med Emil om edit distance och, eller inte edit distance, men utkommenterad kod. Så jag tänker vi struntar i den delen. Ni kan läsa i boken också. Er kod finns i era commits i Git. Jag var dock tillbaka här att på något sätt lägga in andra språk i kommentarerna. Det kan vara bra för vår editor, det har vi sagt. Det kan vara bra för att kunna generera dokumentation. Alltså typ man genererar HTML-filer som man säkert kan gå igenom och titta på. Det kan ju vara en bra sak, men om vi bara läser koden i filen, om jag läser min Java-fil här i det här fallet, så hjälper inte de här p-taggen till någonting. Det tillför inte mig någonting när jag sitter och läser koden. Den tillför bara någonting när jag läser HTML som det här Java-doc-toolet har skapat utifrån den här koden. Vilket betyder i stort sett att undvik den typen av saker eftersom det här är koden det händer. Om ni nu inte gör ett interface som någon annan ska använda och där ni ska ha en genererad dokumentation, då ska ni absolut kommentera på det här sättet och skapa den, låta den där dokumentationen bli väldigt bra och automatgenererad ifrån er kod, vilket är syftet här. Yes. Nu har jag babblat. Jag är duktig på att babbla. Har gott kaffe. Väldigt fint med kaffe alltså. Härligt. Vi skriver inte bara kommentar bara för att fylla ut, för att det ska se snyggt ut, utan skriv med avsikt. Ett sätt att fundera på hur vi kodar är att ta in två stycken begrepp här. Och det ena begreppet är en implicit begränsning. Och det andra är en explicit begränsning. En implicit begränsning är lite som den där... men låt säga att vi har ett problem med att någon i vår studentkorridor... Jag önskar att ni fick bo på studentkorridor, men när jag var student så bodde jag på korridor, och då förs man samman ett gäng med studenter och så delar man kök, och så har man varsitt rum och kanske delar toaletter, eller har man varsin toalett och sånt där. Jag har bott på ett gäng olika sådana studentkorridorer som student, men då var det ett vanligt problem att man hade någon som inte diskade. Jag hade en korridorare som han tog hellre med sig sin smutsiga tallrik och lät den stå inne på sitt rum tills smutsen hade vuxit bort, än att diska. Så då eller lämnade han disken i diskhon, och eftersom det var ett gemensamt utrymme så skapade det en friktion mellan dem som bodde i korridoren. Så då den här klassiska lappen, din mamma diskar inte här, det får du göra själv, eller din pappa diskar inte här, det får du göra själv. Det är ju ett exempel på en implicit begränsning, det vill säga att för att någon ska undvika att göra fel så måste de läsa lappen, och de måste tolka lappen, och så måste de handla efter lapparna. Men en explicit begränsning är i stort sett någon som förhindrar att det blir fel. Det skulle kunna vara en vakt som står i köket. Och varje gång någon lämnar en disktallrik där så står pappa där och säger stopp. Du måste diska innan du går härifrån, eller du ska stoppa den i diskmaskinen. Det blir en explicit begränsning. Det går inte att göra fel och komma därifrån om man inte slår ner vakten förstås, eller pappa. Och lite så är det med kod också. Att skriva med en kommentar så måste någon läsa kommentaren för att bli varnad, för att bli stoppad, för att undvika att göra fel. Medan om vi skriver ett metodnamn så, ja, det är ju i stort sett samma sak där, men skriver jag koden
på andra sätt. Till exempel jag skriver ett testfall som går sönder när någon gör fel. Då har jag en explicit begränsning. Då har jag den här stoppvakten istället. Och det är en mycket starkare och mycket snabbare sätt att få feedback. Så här har jag bara tagit några stycken olika sätt liksom att kunna få mer explicitet i sin kod. Och det första sättet är ju till exempel, pratade om där om man inte har skrivit färdigt sin metod, att bara med att lämna den trasig eller jag tar bort hela metoden, men den här metoden anropas så det kommer generera ett fel, och det blir ett väldigt tydligt signal att här är det någonting som är fel, här måste någonting ändras, eller den här metoden ska du implementera sen. Vi hade ju också den här kasta ett exception, det var ju samma sak där då, för att exceptionet kastas, men vi fångar inte det någonstans, så att vi måste implementera den här metoden. Det är ett sätt att berätta för en framtida programmerare på ett väldigt explicit sätt vad den ska göra härnäst. Du ska implementera den här metoden. Vi kan byta namn på en metod, och det är någonting som jag använder ganska mycket. Att jag byter namn på en metod just för att se på alla ställen det går sönder i koden, där alla ställen där den här metoden anropas. Det här arbetssättet handlar lite grann om vilken typ av verktygslåda man har med sig. Alltså om man använder Visual Studio kanske inte det här behövs, men skriver man i POP eller i språk där man har kanske en mer rå verktygslåda med bara en texteditor, kanske man behöver använda sig av andra typer av verktyg. Då kan man byta namn på någonting för att se på alla ställen där koden går sönder, för att hitta alla dessa platser där som koden också måste ändras. Typsäkerhet är också en sån funktionalitet som vi kan använda oss för att berätta att du måste skicka in en sträng här, du får inte skicka in en integer, du måste skicka in en databasobjekt här, för det kommer inte undan. Så det kan man absolut använda sig av. Det finns ett par stycken sådana här keywords i lite olika språk. Final, Java, konst som skapar kompilatorfel när någon gör som det inte är tänkt att man ska göra. Visibility, alltså public, private och protected, är också en mekanism för detta. Där vi kan säga att du ska inte anropa de privata metoderna, för du får inte anropa de privata metoderna. Så att är någonting private så är det en väldigt tydlig signal att du får inte anropa de här. Anropar du dem så får du ett felmeddelande. Det är fortfarande möjligt för oss som programmerare att skita i det här. Att byta namn på private till public, och nu kan jag anropa den. Men det är ju en signal där som förhoppningsvis stoppar den programmeraren. Det är inte tänkt att jag ska göra på det här sättet. Och det är de där signalerna, de där tankarna om så här ska du arbeta. Så här, det här är det du ska göra. Det är de vi vill få ner genom att skapa explicita begränsningar. Och vi kan skapa automatiska enhetstester som också säger någonting om en funktion. Den här funktionen måste fungera på det här, annars går inte det här testet igenom. Jag tror egentligen det var min föreläsning. Grymt ju. Jag tänker avsluta den här inspelningen och jag ska ha ett mus till det.